Et des musiciens très comptés de l'œil. Donc bien attention. Det är en situation där han har en rush. Han får in där nå. Låter oss bete Leiro lort där. Det är en mål bra kjørt, men så tverrer du. Och nu är det en sikkerhetssiden där. Går det där då? En etansnittet då. Foran Leiro. Nå har jag sett.